Ofta kan datorn visa bild på projektorn utan att du behöver göra någonting särskilt, men ifall inte så ska du trycka på Windows-tangenten och P. Du kan välja mellan fyra alternativ, antingen enbart på datorn eller att visa samma sak på datorn och projektorn, visa olika bilder på datorn och projektorn eller att endast visa på projektorn. Om du har problem med att visa videomaterial så ska du försöka med det fjärde alternativet.